Jag är okej. Det är allt som räknas. Lukas! Oh. Hej Lukas! Det var. Du Lukas, kommer du ihåg när du kidnappade mig mot min vilja och fick, och det är ditt fel att vi är i skogen just nu och det är en hand på ditt huvud som tycker på E, tycker spelet. Men nu är det så att jag har mycket att säga till dig. Först och främst, Bumbibjörnarna är ett fantastiskt bra tv-serie som har jättebra. Lukas, ja, bra, hon lyssnar. Och dessutom så har jag behövt jävlas med Strandmaskan. Och han är inte snäll, säger du. Det var ett jättefint troll, och vad fan det är. Och han var inte heller snäll. Jag såg gröna ljus. De var varken snälla eller elaka, de bara var där. De existerade liksom. Ja, förutom det så är det rätt okej. Okay. Ja, ville jag skulle göra någonting? Var det något du ville? Checka på E, på ditt öra. Okej. Okay. Åh, var jag för långsam, Lukas? Vad gjorde hon med handen? Ja. Oh. I got them knees! Jag har så mycket knän! Oh. Oh. Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ja, det är inte, att de ändå animerade henne var ledsen. Jag vet, hon är ledsen och så, men jag tyckte inte om Lukas. Jag är inte alls ledsen. Fast det är klart, min lilla livlina är väl borta nu. Eftersom att han är död. Han står här. Karantän. Hög smittorisk. Okej. Okay. Tycker inte jag går in där då. Som en dålig idé. Ja, Nordic händer längre. Jag har ju bröst. Och de är väldigt guppiga. Där hon håller sig i själv igen. Okej. Okay. Ja, society. Väktarns hus. Ja, du kom nästan till väktaren. Stackars dig. Oh. Det här är också sålt en docka. Det är ett perfekt ställe. Är den hemma? Är den hemma? Åh. Oh. Åh, oh, vad heter du? Är det Eiktyr? Är jag dum i huvudet? Ah, min ord. En flaska. En flaska. Ett glas. Pojke hittar stora fotspår i skogen. Ja, jag hittar någonting lite mer intressant än stora fotspår, men visst. Näcken. Vid altaret väktas Frejas ilska. Och den frammande eld ur sin vrede och bränner hans ögon och händer. Så att han aldrig ska kunna spela på den magiska harpan igen. Okej. Okay. Näcken jävlades med Freja. Hon tog det personligen. Vilket hon borde göra. Han är skitstövel. Åh, oh, en dikt! Vad är detta? Poletter, de kan man ju ta. Eller lägga tillbaka, går också. Ja, vilket schysst smycke. Nej, du kommer bli jättekul och alla bergatrollen kommer tycka jag är så snygg att vara på med den här. All right, den stora mannen. Den stora mannen har som uppstått sig i skogen är vildsint och mycket farlig. Dock är han lätt att se och höra med sina stora kropp och klumpiga fotsteg. Så det är ingen troll. Han är bara den stora mannen. Vilket är bara ett kul sätt att säga jätte på, antar jag. Mahaha, en sån här grej igen. Vad fan det nu är. Det är ingen kopp, för den har ju ett lopp på båda sidorna. Jag vet inte vad det är. Mm-hmm. Ah. Alltså, någon har kökat lite för mycket chili con carne idag. Åh, oh, nyckeln! Trevligt. Ja, vilken fin bild! Den här åker rakt upp på kylskåpet. Ja. Ah. Det är oroväckande. Jag menar, om du ska ha ögon, är det inte bättre att hålla dem i huvudet då? Okej. Okay. Hallå? Det påminner mig. Kunde jag inte bara tagit hans ficklampa? Bra att hon bara går upp på sängen.
Gudomliga uppoffringar, den saknar av... Ja, vi har läst den boken jag hittade en gång. Oj, vad det är mörkt här. Oj, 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 det är mörkt. Jag ser ju ingenting. Nämen! Tycker jag är en liten tokig stolla! Inte mycket här. Jag ser ju ingenting! Det är ett piss, säger jag. Jättefina tavlor. Oj, oj, oj. Mm, Madeleine. Döper jag dig till. Jag har nyckel. Man har det jag kommit för att ta. Ser, hans ficklampa, var det någonting han tappade? Jag ska gå och loota korpsen, vet du. Jag jäkligt vill loota korpsen. Om spelet inte låter mig loota korpsen så blir jag ledsen. Det är klart som fan ficklampan är under alltihop. Till och med när du dör är du värdelös. Jävla Lukas. Jävla skit Lukas. Ah! Jag måste salutera min flagga. Den är lite paj dock. Jag skulle nog föredra om någon renoverade den. Men även efter allt det här så står den stark. Oh. Vad handlar det där om? Det där borta. Det bara lyser. Vad kan det handla om? Ja, vad det än är så är det inte riktigt viktigt. Ursäkta mig. Är ni no- jag behöver någonting att ge henne. Man säkert in i huset. Eller ja, här nere. På det ljuset, eller hur? Mot det där. Så är lite trädmänniska. Har du blivit biten av skogsrået eller något? För det är det jag kan tänka mig har hänt. Jag har inte sett henne tidigare. Va? Hon är annorlunda från de andra. Ja, du menar trädtjejen. Ja, vänt. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shade. Okej, okay, det har gjort mitt lilla skämt nu. Vi ska fortsätta. Okej. Okay. Va? Men om du är snyggare än vad hon är, då vill han... Jag tror inte du förstår riktigt hur simpla män funkar. Visst, vi är mer avancerade män, men de simpla, de brukar gå och gå åt utseende. Du kan bara skita honom. Jag aldrig ta någon ifrån mig. Menar du med? Jag tycker inte ta någon. Alltså, visst, trollsnubben, han är cool, han är snygg, men... Jag tror inte jag har en chans att vara ärlig. Telefon? Jag borde nog stänga den där, kanske. Stäng dörren! Det låter. Jag önskar jag hade någon sorts... Ursäkta mig! Jag såg det där. Jag tänker... Behöver nog upp... Ja... Slura! Hon jävlas med mig, vem är det? Om det är skogsrået då går jag och lägger mig. Onda sager av Helge Solberg. Åh, oh, tändstickor. Det kan jag faktiskt använda. Ah. Tändstickor, det går ju att använda. Är det någon specifik knapp för det? Ja, ah, okej. Okay. Jag trycker på vänster musknapp. Jag vill läsa. Åh. Nej. Hon vill behålla mig. Åh. Jag kan släcka med höger, okej. Okay. Ja, oh, det är ju fint sagt där utanför. Hallå? Ragnar, är du där? Jag är inte Ragnar. Du måste komma till Helberg. Vi förlorade många, men vi hittade trygghet här. Här är vi säkra. Här kan de inte hitta oss. Ja, vi fick inte mina skor. Gå mot ljuset. Converse, va? I gruvan. Över sjön. Väktaren har nyckeln. Spela vår låt så skickar Rune över båten till dig. Rune? Kom till ljuset. Jag vill inte komma till ljuset. Är det skit där? Mer tändstickor. Ja, ah, måste ha en begränsad mängd. Det var... Au! Okej. Okay. Jag kan inte överanvända mina tändstickor.
Jag antar att det är svårt att se utan den här tändstickor. Hallå? Nej? Okej. Holy shit! En dalahäst! Alltså det här, det gör hela livet värt det. En dalahäst! Jag är inte rädd längre, för jag har hittat en dalahäst. Hallå killar! Spela vår låt, så vi vet att det är du, nyckeln till vindbryggan och porten finns hos väktaren. Varför sprakar du, din lysande ormjävel? Det är en orm som äter sin egen svans, Ouroboros, okej. Okay. Kanske till och med är Jormungandr. Möjligtvis. Du måste hitta den. Va? Ah. Den gyllene som väver såna melodier du inte skulle tro vara möjliga. Men om du säger så, träskalle. Tillbaka till väktaren, va? Väktaren hade vad? Mojse. Jag har ju en nyckel. Duger inte det? Behöver någon sorts instrument? Okej. Okay. Just bara tänker på den där hon som stängde in mig. Jag antar att det är hon. Det är ju ganska skitstövlig grej att göra. Nu när jag har tändstickor. Dalahäst! Oh. Är det här en kod du behöver komma ihåg? Intressant. Nej, jag tog en liten screenshot på det där. Ah, fin. Dalahäst! Den bör ju behålla, helt talat. Jo, den är fina bilden igen! Bajspottan under där. Var det här helt tomt? Det verkade så förut i mörkret, men... Det är bara bajspottan. Jag ser ingenting här som jag inte såg förut. Ja, Hellberg är åt det hållet, det vet jag, men... Det här var väktarens hus. Visst var det? Jaha, jo, nyckel! Har jag hört inventory i? M? Nej. Inte vad Bet har nämnt. Inte någonting här. Har jag alltid varit här? Ja, det har jag. Oh. Det måste jag. Men jag minns. Jag... Ja! Vad mycket träskallar det var här ute, va? Så många träskallar. Jag måste gå tillbaka till det där brevet. Vad fan stod det? Det spelar en låt, sa de. Men jag har ingen... Jag har väl ingenting att spela på. Kan jag spela på dalahästen? Dalahäst. Nyckeln till vindbryggan. Jag har ju nyckeln. Var det vindbryggan? Det var det där som jag var vid förut kanske, men det verkar ju ha så låst så jag kommer inte göra någonting mer. Jag kanske gör det nu när jag har pratat med dem, möjligtvis. Så vi springer tillbaks.
Jag är vilse i skogen, jag vandrar här omkring. Jag vandrar omkring och jag hittar ingenting. Ingenting hittar jag, jag är inte så supersmart när det kommer till vita saker. Den här dörren, kan jag låsa upp den? Vad är det du vill ha? Du vill ha ljus. Jag förstår. Ja. Okej, nej. Nu förstår jag. Nu börjar jag bara. Okej, chilla. Det är det mest underliga jag har hört. Såna vackra toner. Vart tog det vägen? 80-talet, vart tog du vägen? Okej. Och tom. Är det väktaren? Hon är där nere. Så jag fortsätter vägen, kommer jag till klocktornet. Vindbryggan är där borta. Jag måste förbi klocktornet och komma till vindbryggan. Förstår. Ursäkta mig, va? Nej, låt mig vara. Någonting där inne. Nej. Ja. Här är vi klocktornet. Det är rött här. Ja, det är gott. Över någonting. Okej. Smeden ligger åt det hållet. Smeden han är där borta så. Det var vindbryggan där jag hört någonting om så. Dit jag ska. Harpans sal. Ska vi spela musik behöver vi väl en harpa så. Vi kör på det. Ragnars kvarn. De nämnde Ragnar. Var försiktig. När man väl fått höra melodin. När den runnit genom en som blod. Var aktsam. Annars kommer mörkret falla. Alla på vadå? Menar du näcken? Det måste ju vara det här huset. Du måste hitta någon väg in. Råd. Ja, det är ljus. Pippi Långstrump. Trevligt. Urnor eller något. För det var ett förråd så hade du inte gett så många goa chauker du. Här sticker. Åh, typ 4 stycken. Nice. Och den andra bon. Släck den. Jag vill inte att någon busig lite bus ser mig eller något. Det här. Jag saknar mamma. Du gömde och ljög. Det visste inget. Över vattnet. Över bron. Hitta den. Okej. Så vi har nyckeln. Massa fina grejer här. Remmen trasig. Finns en ny hos smeden. Ja, hos smeden. På grund av stöld av skåpet låst. Finns nyckeln att väcka. Det ska vi insända. Starta bensin och ström först. Okej, så vi behöver ström, vi behöver bensin. Jag har gått till smeden då. Ska vi se vilket håll det var. Vi rör oss tillbaka mot klocktornet, för det verkar ju vara central i alltihop. Och så kan vi hitta den här smeden. Vi har inte sprungit på en typ av tag. Nu när jag har jinxat det. Dyka upp.
Jag vill ha någonting att reagera på. Kvarn, det var inte det vi ska till. Okej, det var mina fotsteg bara. Vet jag hörde två. Okej, smeden. Smed. Jag ska... Ursäkta mig. Jag ska skrika mitt i skogen. Vem tror du att du är, hon är rövardotter? Sån jävla avgundsvrål, hon kallar det. Smed. Dömda. Ja. Är alla dömda i mörkret? I djupet? Evigheter? Kommer vandra där tills världen är död? Skadeljus? Kvinnan hittas vandrade naken i skogen. Hehehe, var? Om inte det är... Tomt. Här då. Ja, men där har vi en sån där. Andgrej. Bra. Vad ska du ha här? Vi behövde bensin. Stod det var det fanns? Det stod inte specifikt var de hittade skiten. Någon är vid klocktornet. Vi går dit. Ja, hej. Hälsa på. Freja små måste vara någon sorts barnhem. Det var bra att gå dit och kolla ändå. Tror jag. Krävs någonting där? Kanske finns bensin? Du vet, sånt som barnhem brukar ha. Bensin. Freja små. Jag gissar på ett barnhem eller en dagis eller något. Det var lite hål. Kom i natten. Från mörkret. Hur är det? Från ingenstans. Barnen. Alla tagna. Barnen. Ska man med barn till? Ja, det är generellt. Kan jag gunga? Ja, de har fysik. Yes. Vi kör vi. Okej. Okay. Låt oss hitta någonting gött här. Mamma! Va? Någon drog av ett plåster väldigt aggressivt och argsint. Okej. Okej. Finns det någonting gött här inne att ta? Tjumoj. Kanelbullar! Ahahaha. Smält vapen, det är bara hur man gör kanelbullar. Okay. Tändstickor! Nice. Jag har många... Det står inte hur många tändstickor jag har någonstans. Mer chili con carne. En jojo. Okej, vad jag än ska ha så är det nog inte här inne jag ska ha det. Vi kollar barnens lilla hus där. Ah! Råttejävel! Är du Tobisa? Trevligt. Lilla råttan. Han kommer på natten och han har kanelbullar med sig. Ja, det var lite av cirka. Vad är det här? Ja, det är en liten get. Mamma gråter. Ja, en av ungarna dog ju så. Då är jag lite ledsen över det. Vill du kort? Jag kan inte ta dem. Nej, jag har ingen användning på det. Ah, mer chili con carne. Nej, den ska vara öppen. Barn!
Men sluta vara läskiga nu. Det är inte så roligt om det. Det där är bajs. Försök inte. Åh! Mästerbocken, klart. Mamma tror inte på mig, men jag såg hon. Vad heter han då? Har han någon namn? Okej, det verkar inte vara någonting här. Sånt som jag kan ta. Visst väl en och annan tändsticka? Hymner och visor. Allt det. Jag gråta, unge jävla. Okej. Ingenting bakom dörren, nej. Okej. Jag tar lite på ju lönt. Toa kanske? Sniff, sniff. Nej. Det kan inte vara så mycket det. Här var vi. Åh nej. Hon har ju bröst. Vad läskigt. Somebody wanna tell me the brother gonna roll me. Okej. Vi drar väl tillbaka till vindbryggan igen då. Alltså de pratar ju om en läsk kvinna och ett monster. Jag har inte sett något. Så jag får väl helt enkelt begöra mig tillbaka till Harpans sal. Det var väl via Harpans sal som man hittade bron. Okej, jag har bandet. Men hur blir det med bensin och grejer? Nämnde de det ens? De tror de gjorde det. Vi kollar där just det här borta. Jag sätter på det här först. Man hör så mycket knas här i spelet. Så. Finns en ny smeden. Nyckeln har vi ju. Och så startar bensin och ström först. Ja, vi behöver bara bensin. Jag såg någonting där, men det gjorde jag väl inte. Tänd lite snabbare, är du snäll. Ska vi kolla efter bensin? Hallå? Gömda världar 1. Spekulationer råder om att det finns onda världar och dimensioner. Världar där regler som binder våran värld inte gäller. Där verkligheten sprids ut över Yggdrasils grenar. Yggdrasil, världsträdet. Ursäkta mig. Döda kor hittades i hagen. Åh nej, inte kossorna. Det var bara en fin bild egentligen. På skogsrådet antar jag. Men vad är det för jävla konst du har? Bensin, ja. Var ska vi få tag på det? Finns det bensin här omkring? Krockton frias. Väkta. Man tycker ju att förrådet borde ha bensin eller något. Tycker man ju. Tycker jag i alla fall. Så jag går väl tillbaka och kollar förrådet igen. Tyckte att jag hittade ingenting där. Ja, får vi kolla om det är någonstans vi inte har varit. Här har vi ju förrådet. Det är två förråd, tyckte jag. Men... Här var dörren till ena förrådet.
här är det ju ingenting. Lite mat bara, sådana grejer. Det har väl ingen användning för nu. Men det här då? Kommer inte man komma in här? Kan man inte komma in i det här andra? Vad är det för jävla hus man inte kan gå in i? Ja, det är en fönster. Ja, okej. Det är trä för dörren, inte fönster. Ja, ja. Ja, verkar den här bensinen vara. Tar det alldeles för lång tid, jag kan bara klippa tills jag hittar det. För just nu behöver jag lite små var, liksom. Var är bensinen? Smed Freja små. Vad är det här? Rakt upp. Någonting. Så jag förbi förrådet och går där åt. Var inte det där typ något knas? Var inte jag där? Jag tror jag har varit där, men jag kanske är osäker. Det är fel håll nu, jag tror det. Ja. Kiken, klaffen! Okej. Väderkvarn, ligger inte väderkvarn. Rodra. Så bensinen kanske finns här. Nej. Hon sprang. Där. Jag försökte rädda henne. Ja. Har du sett henne? Nej. Jag hittar en dikt. Det är bara en dörr. Inte led, den inte kan öppna. Var är bensin, helvetet? Vänta. Vad är allt ska vi göra? Seriöst. Ja, det behöver göra vad... Ugh. Ner. Jävla skitbro. Varför att bensinen var här hela tiden? Nej, nu blir jag lite småirriterad. Jag betalar. Yay! Du bryter båda benen. Ah, ja. Nu kan vi fortsätta. Åh, hallå? Tjena, sötnes. Jag vet inte vem jag pratar med. Jag ska bara snygga till mig lite först. Hon är borta. Okej. Hon verkar trevlig, tycker jag. Hon har sina prioriteringar. Det här händer inte. Det här händer inte. Det här är en dröm. Bara en mardröm. Inte möjligt. Inte möjligt. Nu vill vi prata om, men jag såg en riktigt liten snäcka här borta och jag ville snacka med henne. Ja. Var hon stod? Hon stod här. Ja. Vi får helt enkelt fortsätta. Vi har inte sett. Det var länge sedan vi såg någonting, så det var trevligt. Jag virade omkring alldeles för länge och försökte hitta bensinen, men den var ju där hela tiden. Aj, aj, aj. Jag bara sjunker ner i sjön. Okej. Vi försökte hjälpa. I änden. Men i slutändan kom de för oss alla. Ja, så kan det gå, vet du. Om man inte passar sig. Ja, det här verkar ju rätt snäll att gå på. Jävla klippar de satte på allting ihop på. Man får måste upp. Hur kunde det här hända? Vi gjorde allt. Och han förstörde det. Det är hans fel. Vems? Arpans sal. Oh, dörr i ansiktet igen. Den där fina bilden igen. Absolut, det är ju jävligt.